Så jag tänkte som fransk kock göra lite italiano. En försökt efterrätt, det kan hända ikväll. Ja! Idag är det våran dag. Men det blir svårt. Det har varit två fantastiska kvällar med mat som har varit väldigt, väldigt god. Men vi ska försöka genom en match. Kände faktiskt pressen. Pressen men, är... Vi ska försöka hitta på någonting annorlunda eftersom våra meny är ju lite mer, alltså namnet oh. lite mer spacet. Ja. Så får vi se vad det... Ja men ni är ju två, det är ju bra. Ja, det är två. Hur är förväntningarna inför denna kväll? De är, idag är de väldigt stora. De har ju haft på sig liksom både mig och Vilma, så de vet vad vi har levererat. De har ju möjlighet till att liksom ändra deras meny om de hade nu tänkt ut den innan. Ja, det, de som team är ju bra. Men de som team kan vara dåligt också. Jag vet inte riktigt om de kommer överens i köket och liksom... Någon vill göra det och någon vill göra det här och så blir det något ihopplocka av det. De vet ju liksom vad de ska behöver toppa för att kunna göra det här. Så det är frågan lite om de kommer göra något safe som de gör tidigare eller om de också drar något nytt så som jag och Vilma faktiskt har gjort. Vad tror du står på menyn? Svårt att säga faktiskt. Det skulle ju kunna vara så att typ, pappa kanske drar till med någon grill, tänker jag. Kanske grillar. Menyn är också tveksam. Jag har ingen aning. Det känns som, ja men ännu en gång någonting, men kanske räkor eftersom vi är på västkusten. Liksom. Och ja, en försökt efterrätt, det kan hända ikväll. Annars så vet jag inte riktigt faktiskt. Vi får se. Jag vet faktiskt inte. Kanske någon skagenröra. Det känns som en klassiker. Menyn idag blir Karennas heta glas med räkor. Sen till efterrätt så blir det gelato bacca. Huvudrätten är då? Soffliggaren? Ja, jag laddar för det är kraftansträngning. Det blir italienska pizzor. Hemmagjorda pizzor. Med frutti di mare från havet här ute. Och sedan blir det quattro formaggi. Fyra goda ostar. Vad tycker du om menyn? Karennas heta glas. Varma glas med räkor då. Det känns som en riktig sån. Det här gjorde vi förr i tiden, när inte ni fanns. Jag vet inte. Alltså, klart, räkor det är gott, men jag vet inte det här med Karennas heta glas. Är det den som kom på receptet då, eller? Ja, det kan funka. Ja, räkor, sa jag det. Ja, jag fattar inte så mycket av förrätten, men räkor tycker jag om. Så varför inte? Åh, vad sist stekta räkor. Huvudrätt, pizza. Men pizzorna har jag ju smakat innan. Och de har varit väldigt goda. Men det är ju inte riktigt som de man äter på restaurang. Vi får se, man kanske har något lite nytt trix idag. Eftersom man ändå har serverat där många gånger. Vi får se. Men däremot duktig, jag gör egen deg och allt. Det är bra. Hemgjord pizza kan vara riktigt gott. Dock svårt. Det är alltid svårt om man speciellt med egen deg och sådär. Den är svår, men den kan bli väldigt god. Och efterrätten är någon glass liksom. Så det är, ja, det är bra. Funkar. Gelato bacca. Ja. Ingen aning på det, om jag ska vara ärlig, men härligt namn. Nu har jag handskalat räkorna. Nu ska jag gå på grönsakerna. Och då ska jag strimla morötter, purjolök, lite chili. I väldigt fina strimlor. Okej, nu ska vi fräsa grönsakerna. Här har grönsaker, lite chili, purjo, morot. Det pressas snabbt här i. Räkorna, väldigt hastigt. Oj. Det ska bli lite varmare bara, men jag tror det blir perfekt. Ja, det blir det. Hur känns det då? Jo, men det känns lite nervöst faktiskt. Lite stressat. Men har du gjort det här innan? Ja, den här har jag gjort en gång innan. Ingen. Så vi hoppas på att det här ska bli bra. Så, då är förrätten dags att serveras. Varsågoda då. Hoppas det inte blir för starkt utan ni kan äta det. Det är Karinas räkor. Vad är det? Morötter och purjolök och chili. Mm. Wow. Mm. Bra smak. Ja, mycket. Jag trodde faktiskt att det inte skulle bli så mycket smak.
Nej, jag som sagt hade ingen aning hur mycket smak det skulle bli, men... Ja, men... Jäklar. Skål och välkomna till våran kväll. Mm. Tackar. Skål. Att förrätter, alltså... Mm. Ja, jättegott. Det är en annan förrätt. Precis. Tomt. Vad jag vill visa, det är hur jag gör den här fantastiska rätten som har anor från... Långt tillbaka i tiden från Italien. Oh, och ja, men i Frankrike kan man också. Men det var detta jag hade, en sån fin kokmus. Och det. Så jag tänkte som fransk kock göra lite italiano. Ja. Och vad jag har fyllt på här, det syns inte, men det är ljummet vatten. För det är man, jag ska göra min egen pizza, inte köpa någon färdig halvfabrikat eller något, det är eget. Och så tar man då, jag brukar alltid göra så, när jag, om jag bakar, att jag tar dubbel sax. Nu behöver jag en sax, det var hermetiskt till slutet. Så det är så, och sen ska vi ha lite olivolja, och det häller jag i lite så här på känn, så. Och sen tar vi lite... Jättemjöl. Man kan ju ha olika sorters mjöl, men jag har valt det. Och man kan tappa räkningen. 3. Och då kan man ju tro att det är avancerat och göra sin egen del. Men det är väldigt få ingredienser. Nu är degen klar och då tar jag den så att den får lugnt och fint jäsa i ett litet vattenbad. Och sen får den stå så. Och jäsa. Och med en liten fin handduk över. Ja, där. Kör du den? Kastar du upp den i luften? Det är lite italiano. Du får göra om. Ja, men det är ju att man bara bagar ut den lite grann. Så nu gör vi lite 4 pizzor. Är det en var? Ja, det man delar på dem lite grann tror jag sett. Hur går det, Tocken? Ja, men det går superbra. Nu har degen blivit bra och jag tror att den behöver bara lite mera kärlek. Så är det med mat. Lite kärlek och lite sång och musik. Så går det mesta fint. Tar vi på lite tomatsås som grund. Man inte tar för mycket utan man vill liksom... Få ut det här lagom. Och då ska vi se, då börjar vi med pizza frutti di mare, kräftstjärtar. Som är gott. Så där. Sen har vi lite räkor. Det är bra att ha det här hushållspappret för de är ju alltid lite blöta. Då torkar det upp lite så att det blir. Och sen har vi naturligtvis andra havets goda. Inte alla som tycker om det, men det är väldigt gott. Musslor. Riven god ost över detta så blir det perfekt. Ja, man ska inte snåla. Och den andra pizzan kör vi quattro formaggi, det vill säga 4 ostsorter och vi börjar med brie. Och sen tar vi en ost som är stor överallt, chèvre. Man, det är ju lite franskt nu också. Brie i mitt uppe i alltihopa. La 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 da, dil, dun, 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 dun. Ett litet trick till er där hemma. Om man vill ha lite såna här frasiga brödkanter på pizzan som brukar jag tycker det är gott. Då tar man lite smör så här. Så får man dem lite förhoppningsvis gyllenbruna och så blir det lite frasigt och gott. Så det är ett litet enkelt trick och så penslar man på så här. Okej, då är de 2 första pizzorna klara. Frutti di mare. Quattro formaggi. Då är vi, är det serverat. Är det hemmagjord pizzasallad? Ja, pizzasalladen har jag stått för. Mm-hmm. Och jag tror aldrig, eller har jag smakat hemmagjord pizza? Mm. Mm, nej men det var gott. Det var det. Jag är inte så mycket för musslor dock. Nej. Ja. Yeah. Ja, det var bra. Ursäkta. Vill du äta med stängd mun? Mm. Tack. Tack för
för maten. Varsågod. Ja, helt slut. Men du ska veta efterrätt också. Vad tror du då? Tyckte du? Ja, jag vet inte. Det är så svårt att man står och lagar själv. Tycker jag verkligen. Så att det är svårt att känna smaker. 275 grader i ugnen, det är jättevarmt här inne. Nu har jag lagt upp lite hallon, blåbär, river vit choklad som jag ska lägga på. Och sen ska jag hacka lite pistagenötter. Så att det blir mums, känner jag. Sen ska det bara strössla över lite så här. Varje. Okej, grand finale efterrätt. Nu ska vi se här. Ta det till dig själv först. Oj, förlåt. Varsågod. Och skeden har ramlat ner också. Varsågoda allihopa. Tack så mycket. Men du är ju redan käkat. Nej, det har smält. Ska vi se då? Ska man liksom ta detta och sen se lite glass då? Ja. Bra kombo. Väldigt bra kombo. Riktigt bra kombo. Var det lite pistagenötter där? Mm. Att det smakar... Ja, pistagenötter över. Att det smakar så mycket, men var så lite. Alltså... Mm. Mm. Det var lite som förrätten. Man trodde inte det skulle smaka så mycket. Simple is the best. Hur var finalkvällen nu då? Var det som tänkt? Ja, men jag tyckte de kämpade på bra. Gjorde de. Förrätten var fantastiskt god. Den var riktigt 10 poäng faktiskt. Jo, men det var bra. Mycket känsla. Man hade på bra musik och det var god mat. Bara. Speciellt förrätten och efterrätten. Pizzan var god, men jag har aldrig ätit. Jag älskar räkor och allt sånt, men inte på pizza. Skulle det vara någon pasta och lite räkor och musslor så hade det varit nice. Pizzan, som jag sa lite, det är svårt att göra pizza. Jag tycker personligen inte riktigt om alltså så här, räkor och havsdjur på pizza. Så det var lite minus, men ostvarianten var god. Och det var ju liksom nice att de hade så här gjort egen pizzabotten och det var egen pizzasallad och liksom, ja, men de hade ju ändå kämpat väldigt bra på den. Helheten, en bra tre rätters. Mamma och pappa får en åtta. Det är bra. Väldigt bra. Jag kommer ge Jan och Karin en åtta. Nervöst, nervöst. Oj, oj, oj. Så det är det här vi har spelat om. Oh! Oh! Oh my god, non-stop original. Ja. Shit. Och på tredje plats kom ingen. Delad andra plats. Och eftersom det är delad andra plats kommer jag bara att berätta vem som vann. Så, vinnaren av Holmqvist edition av Halv åtta hos oss är Emil! Den har jag kämpat för! 18 poäng, vi fick 16. Åh! Det är 2-9 alltså. Ja, det trodde jag inte. Tack! Tack alla tittare som har trott på mig under den här tiden, under de här veckorna. Ja. Mm. Så det var allt för oss. Det var du väl, Emil. En första plats och en andra plats till oss andra. Det var det. Det gick bättre än vad jag trodde för mig i alla fall. Ja, men jag tyckte alla var ju generellt bra ändå. Det blev vi mat. Det var ingen som riktigt failade, det var din pizza, det är henne. Ja, det såg lite krisigt ut där. Men den var god. Jag räddade upp den. Nej, men det var allt för oss. Hoppas ni tyckte om årets låta hos oss. Ja. Familjen Holmqvist. Glöm inte att prenumerera på kanalen. För att se glöm mer. Inte. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Ha det gött. Hej.